I den här uppgiften så ska jag använda ett digitalt verktyg för att bestämma den lägsta respektive högsta temperaturen under dygnets första 12 timmar samt när dessa temperaturer inträffar. Och Jag tänker visa med hjälp av GeoGebra. Men för att ni ska kunna se någonting så trycker jag först på hamburgaren, väljer inställning och så sen så ändrar jag teckenstorlek till ska vi ta 48 så att det syns lite ordentligt. här Sådär. Och här då i inmatningsfältet så skriver jag funktionen f av x. Sådär: lika med. Och så skriver jag minus 0. Och så sänder du punkt istället för kommatecken. Punkt 0, 3. Och så skriver jag x upphöjt till 3. Sådär: trycker pil höger för att komma ner igen. Plus 0,56. X upphöjt till 2 så där. Pil höger, minus 1 komma, alltså punkt, 85 X, minus ett. Sådär. Och så sen så trycker jag enter. Då kommer den att rita ut den här då ordentligt. Det jag vill göra här det är att jag vill flytta lite grann på mitt ritområde så jag får med det. och Nu får jag med det som det är. Annars kan jag ju behöva trycka på den här pilen som går åt fyra håll och så sen ändra lite grann på, på X och Y-axeln så jag får med allt i mitt miniräknarfönster eller på min dataskärm eller mobiltelefon eller hur jag nu använder GeoGebra. Här så vill jag ju undersöka startpunkten för jag vill ju få fram största och minsta värde. Så jag har ju en startpunkt i intervallet när x är 0 och så sen har jag en slutpunkt när x är 12. Och Så ser jag här att jag har en minimipunkt där och en maximipunkt. Om jag tittar när, när x är 0, Vi tar och byter markör bara. Så där. Om jag flyttar hit så ser jag när x är noll så har jag den här temperaturen. Och så ser jag att temperaturen går ner. Så den lägsta temperaturen den har jag här. Sen är då frågan var jag har den största temperaturen. 12 timmar, det har jag där. Men jag ser att jag har en maximipunkt som har ett större värde. Så det jag är intresserad av det är när inträffar minimipunkten. När inträffar maximipunkten och vilka y-värden har de? Och För att göra det här enkelt så trycker jag på den här knappen där det står A. Och så sen så går jag ner och så hittar jag extrempunkter och så trycker jag den. Så. Sen så står det välj en funktion och antingen så trycker jag lite grann på den här rutan. Här eller så trycker jag på själva grafen. och När jag gör det så ser jag punkten A och punkten B och så, sen så får jag koordinaterna för de här. Så om jag förstorar lite grann så där så ser jag att extrempunkt A, det är då minimipunkten, den inträffar efter 1,96 timmar och då är temperaturen 2,7 grader. Den här maximipunkten den inträffar efter 10,48 timmar och då är temperaturen 6,59. Skulle ni vilja ha fler värdesiffror så trycker ni på hamburgaren, väljer inställningar och så, sen så går ni och tittar på antalet decimaler. Och då kan ni välja hur många decimaler ni vill så blir svaret större. Sådär. Men nu, så i mitt fall, så två decimaler det räcker bra för mig här och nu. Så Då ska jag bara formulera mitt svar här. Så svar. Eh, vi skriver då lägsta. Temperaturen Inträffa. Cirka klockan kan vi skriva. Cirka klockan 02.00 och är minus 2,7 och vi mäter i Celsius. Sådär. Och Sen har vi då högsta temperaturen inträffar. Cirka klockan 10.48. och Nu är det så här. 10.48 är inte 10.48 som vi läser klockan. Utan när vi läser 10.48 så måste vi tänka på att det här svaret vi får, 10.48, det är ju som i hundradelar. Så 10.5 timmar det motsvarar alltså 10.30. Alltså halv elva. Så 0.5 här, det är en halv timme. 0,25 det är en kvart. Så 10,48 det inträffar då alltså ungefär 10,30. Så det här inträffar cirka 10,30 och är då 6,59. Här kan vi ju avrunda lite grann till 6,6 eh, grader. 6,6 grader Celsius. Sådär. Så, Så lägsta temperaturen 02, den är 2,7 grader Celsius. Högsta temperaturen händer 10,30 och är 6,6 grader Celsius. Så där kan man använda geogebra för att lösa en sån här uppgift.